Jag försöker skapa en inkluderande plats för alla. Där jag vill visa på, alltså bevara vårt kulturarv och ta tillvara på det som är fint som vi har lärt oss utav tiden av vår historia. Och lära känna vår historia också, det känns viktigt. Nu ska vi göra en stut som också heter bäta på jämtländska. Och den här har vi bakat i bakstugan som ni har bakom mig. Då måste man först ställa upp den vedeldade ugnen ungefär i 3 timmar. Under tiden så sätter jag degen och låter den stå jäsa 1,5 till 2 timmar. Lite beroende på luftfuktighet och värme. Det blir ju ofta väldigt gott om man gör det från grunden på riktigt mot för att köpa halvfabrikat eller att köpa helt färdigproducerad industriprocessad mat rakt igenom. Och det är ju betydligt hälsosammare att äta och det är väl det maten egentligen är till för från första början. Man kan säga att kakan är in och studsar bara i ugnen så kommer den ut. Så många som kommer och tittar tänker att gud vad fort det går att baka tunnbröd. Men det är inte riktigt hela sanningen. Och sen efter man har gjort ämnen och sen kavlat ut och picklat brödet och gräddat det i ugnen så kommer man hit. Och då är det dags att göra stuten som vi serverar i kaféet. Som är gjord på kravmärkta produkter enbart och äkta smör. Blomma som vi odlar. Den här krassen tycker jag är jättegod i smaken och även bladen brukar vi använda i stutarna.